Tack så mycket och hjärtligt, hjärtligt välkomna ska ni vara hit till Marstrand och till vackra Marstrands kyrka. Och det är så härligt att se alla tända ljus och alla leende människor. Och ja, man blir så på gott humör. Och man riktigt längtar nu fram till jul. Och vi ska hjälpa er på traven här med att försöka få er att få en sån här god, varm, innerlig julkänsla med er härifrån. Så det är en stor ära för mig att få presentera för er guldklimpen, som jag brukar säga, ifrån Munkedal, Marie Lindberg. Stroll.